sugen på godis. Jag går nog och köper lite godis. Jackis. Sådär, nu skorna. Svårt att ta på sig de här skorna då. Men jag får sätta mig i soffan. Färdig. Det är en sak som fattas. Så nu sticker jag. Framme vid godisaffär. Nej men hejsan! Nej, ställ dig här. Håll upp godiset framför dig. Men framför mig! Så syns. Hejsan, jag skulle vilja köpa lite godis. Okej. Tack! Och gullig hamster ni har också. Ja. Hejdå! Det är han. Sådär, nu måste jag gå hem. Hemma. Ska smaka på en. Jag ska ta mig först. Oj. Nu ska jag smaka på en. Jag måste köpa mer. Hallå, vem är det? Är det någon som skojar här? Vem är det som skojar? Jag skojar inte! Hör du inte? Jag vill hjälp! Jag vill utstråla till en hamster! Åh, vad gulligt! Precis, då kom mamman! En råtta i huset! Jag måste ut genom fönstret. Tack och lycka, mamma! Ta lite, mamma! Kom! Hej, din dumma råtta! Mamma, det är jag! Mamma! Ut genom fönstret med dig! Nej, jag vet. Förgiftar den! Ett. Hahaha. Han är död!